allihopa och välkomna till ytterligare en video från mig, Lukas Gummesson. Nu har vi spelat ytterligare en Weekly League. Den här Weekly League blev det då med mitt Real Madrid-lag som jag tyckte var helt fantastiskt. Det kan ha varit det bästa laget jag spelat med i år. Helt fantastiskt att lira med spelare som Ramos på mitten. Vi hade Zidane, vi hade Modric, fantastisk. Och även Kaká, Ronaldo och så vidare. Så att jag hade jävligt skoj faktiskt den här Weekly League att spela. Lika skoj hade inte mina motståndare då eftersom att de torskade. Men jag hann faktiskt inte spela klart allting, men jag spelade nog, ja, men en del den här Weekly League. Så hade jag tänkt att byta till nästa helgdag till ett nytt lag och sen köra kanske helgen efter det också. Så får vi se om det kanske kan klämmas in något Judas-lag. Jag vet att Judas-laget brukar alltid vara väldigt, väldigt, väldigt populärt när jag lirar med. Men jag var väldigt, väldigt nöjd med alla spelare som sagt. Det är ju spelare som jag använt tidigare, de flesta utav dem i alla fall. Och om inte annars har jag använt dem i tidigare spel, så jag vet ju lite hur de fungerar. Typ Modric, älskar Modric. Alltid älskar Modric på FIFA. Jag älskade Modric guldkort på FIFA 13 liksom. Men innan vi hoppar in och kikar på matcherna och sådär, tycker ni ska lämna like på min och Telegram och subscribe min kanal för mycket, mycket mer sånt här i framtiden. Ja, jag hade tänkt att börja med att visa er lite packs som jag har öppnat. Och det här var ett 87x7, eller 81x7 pack tror jag det var. Alltså 81+ x7. Och där fick vi faktiskt en Bruno Fernandes som åkte in i NSP, sen åkte in i Ramos till och med. Det här gjorde jag då innan, jag tror att jag gjorde det här i torsdags efter att jag spelade in rewardsen. Vi får då Griezmann också, även en Witzel, Arthur, Mandanda. Ganska bra pack ändå om jag ska faktiskt vara ärlig. Jag gillade det, vad var det, 81x7, var det 7 spel man fick, 11 spel kanske, jag kommer inte ihåg. Skitsamma, sen har vi det här 83x25. Jag valde att skita och göra det där prime pick grejen för att jag visste att jag kommer inte få någonting bra. Och nu är alla prime-ikoner så billiga ändå. Och då får vi faktiskt en holländsk mittback. Jag tänkte inte De Vrij, herregud. Men det var ju Van Dijk då. Honom hade mig glömt bort såklart. Men 90-rated såklart, fantastiskt slänga in. Speciellt slängde även in honom i Ramos så att han blev lite billigare. Handanovic, Robertson, Carvajal, Alvera. Ni såg ju när jag slängde in dem här. Och vi spelade då Weekly League. Då fick jag möta det här Chelsea-laget som jag tyckte var ett väldigt, väldigt intressant Chelsea-lag såklart. Vi har Cuadrado, vi har Torres, Mount och så vidare. Vi vinner bollen med vår Militao. Militao var väldigt bra. Jag ska också säga att jag tappade typ... jag vill säga att jag har förlorat cirka 8 miljoner coins på den här Weekly League. Det är helt absurt. Den här market crunchen har verkligen, den har dödat mig helt enkelt. Och jag valde att spela med de dyra lagen vid fel tillfälle kan man ju lätt säga. Men min Modric i alla fall, han glider igenom här och gör mål på det där sättet. Vilken balja han gör. Det är så otroligt fint. Jag tror att jag tappade 2,5 miljoner till exempel bara på R9 på en dag. Kaka i alla fall mål på det där sättet. Otroligt fint, jag väljer att byta hörn. Därför det såg lite konstigt ut, jag körde finess i det där hörnet. Men jag såg att han flyttade målet. Så får vi möta den här grabben med Kimmich, Kessi, Salah, Firmino. Det där 99 Firmino-kortet, det är fint. Men vi slarvar lite på avspark. Just hans Firmino vinner bollen mot min Modric här. Och jag trodde jag skulle nå den med min Ramos. Och vi är lite obalans här, min Militao. Jag skulle säga att jag hade inte värmt upp eller någonting. Och så helt plötsligt gör han sedan 1-0 på avspark här i tredje minuten. Vilket såklart inte är riktigt så man vill starta en match. Och sen så kommer han till Neymar här. Glider igenom, jag lyckas få in en tackling här. Vi försöker hitta en kontring. Får den inte eftersom att han får frispark på den. Och istället så passar han till sin Kimmich, in till Kessi. Och sen så bara en snabb direction med sin Firmino. Rätt förbi allt och alla till 2-0 för honom. Jag tänkte, fan, nu måste jag höja mig här, verkligen. Och han jobbade bra defensivt måste man ändå säga. Man ska inte ta ifrån honom någonting. Men det kändes verkligen som spelet var emot mig i den här matchen. Ronaldo gör i alla fall 1-2 i 42 minuterna. Så vi har vår reducering och så pumpar vi verkligen på. Vi radar upp chans. Kanske den bästa chansen får vi här när min Ronaldo glider igenom här och totalt failar den där. Jag vet inte riktigt vad som händer där. Och sen så får vi även det här läget där som jag kastar bort. Jag ska bara skjuta den i första. Men vi kommer faktiskt så mycket närmare så att vi förlorar faktiskt den matchen. Men jag hade ändå inte tänkt att spela klart Weekend League så det spelar inte så stor roll. Men det är sånt som händer. Jag spelar inte tillräckligt bra för att vinna den här matchen helt enkelt. Måste vara bättre i avslutet. För jag får möta Tysberg FC. Jag tror jag har på den här grabben några gånger förut. Känns som jag gjort det i alla fall. Och han är duktig. AIK är såklart också. Tacklar min Ronaldo vid sin Laporte. Och då får han ju faktiskt ett rött kort på den. Vilket gör att han tänker så här: nej, det här går inte. Vi möter Lucasinho. Vi ligger under 2-0 här nu efter straffen. Så vi ragequittar. Och så får vi möta Coutinho, Messi, Firmino, Militao, Paredes till och med. Och min Ronaldo, han tänker: nej, nej, Essien, du får inte göra ett PS här, utan du ska släppa in den där. Testade även att spela med Benzema i match. Var rätt skoj faktiskt också att lira med honom. Han är ju en favorit IRL för mig. Så alltså, otroligt bra igen.
Vi rullar fall runt bollen här i första halvlek vi får fortfarande in i, och vi lyckas få tillbaka den efter en tackling här med Ronaldo, glider igenom på något sätt och sätter faktiskt in den här efter en misslyckad directional nutmeg. Men som ni vet, alla mål är mål. Hur släpper jag in dem? Jo, på kickoff. Hans Dembélé glider igenom här på kickoff. Går inte göra ett piss. Det går liksom inte. Han bara glider igenom, han blir fri. Finns ingenting att göra. Och sen så, ja, ni gissar helt rätt. Kickoff återigen i början på andra halvlek. Och då är det 2-2 helt plötsligt. Jätteskoj, verkligen tycker jag. Min Kaká kommer i alla fall här och dribblar lite mot hans Kimmich. Så lägger in den här i första stoppen. Kaká, fan vad man har saknat honom ända. Vilken lirare, alltså det är allt jag vill säga. Vilken magiker han verkligen har varit, Kaká, för mig. Så vi får möta Kurd Da Beast. Det kan vara det sämsta footnamnet jag sett i historien. Det låter som en 9-åring har gjort det, och det är förmodligen 9-åring för Ronaldo. Han dunkar in 1-0 på kickoff. Let's go, vi får kickoff-mål äntligen. Och Dembélé kommer i alla fall här och spelar in den till hans R9 som gör en directional nutmeg förbi mig in till 1-1 på det där sättet. Och vi är fortfarande inne ganska tidigt i matchen när jag pumpar upp allihop. Vi har Ramos som drar i djupled, vi har Kaká som har bollen här. Jag är lite elastik och så han försvarar inte, så jag tänker, men fan jag skjuter då, 2-1, nice. Så får han en frispark här, kickoff, ner i hörnet med sin Ronaldo här. Kimmich får bollen, han directional nutmega förbi mig, hittar sedan in den till sin Ronaldo som får in den till Hazard. Och så kommer ett skott där som går rätt på mig, så får han tillbaka den här och så gör han en heel to heel och lyckas få in den där till 2-2. Och ja, vi vinner bollen högt upp i andra halvlek här med Ramos i alla fall, efter att ha pressat på en inspark och lyckas hitta in den till just Ramos som lägger in den i första stolpen på en halvvolley. Otroligt fin lirare, Sergio Ramos. Hatar honom i IRL, värdelös IRL, men jävligt nice i FIFA. Han kommer i alla fall här med sin R9 och vi vill verkligen inte släppa in ett mål såklart. Vi får verkligen, alltså ni vet såhär när bollen bara studsar tillbaka hela tiden. Det var verkligen så, jag fick liksom inte tag på bollen oavsett när jag kommer. Men till slut så får vi faktiskt tag på den, han springer rätt på mig här och han kliver upp med sin mittback, vilket är ett misstag som min Kaká löper sig fri. Och han kommer se det mer att hitta in en till Cristiano Ronaldo som lägger in 4-2, vilket är spiken i kistan i matchen. Och vi vinner den. Och så får vi möta det här återigen, Firmino återigen. Otroligt jobbig att möta den där Firmino, han är otroligt bra faktiskt. Måste man ändå erkänna. Jag skulle gärna vilja testa honom, vet inte vad det skulle kunna vara i för typ av lag. Men det är klart att man vill ha testat att lira med en Firmino. När ska vi få en R9 SPC by the way? Den kommer ju aldrig komma. Men skitsamma, mål blir det där i alla fall när han dunkar upp den där i krysset. Ganska tidigt, och jag vill ju bara bli klar med Mojikeliga. Jag tänkte jag spelar till guld 2 och sen så slutar jag, för att till guld 2 då får man bra reward, så jag har hört. Med Ronaldo kommer i alla fall här, passa in till Kaká. Fint mål tycker jag, 1-1 tar vi på den. Och sen så får han faktiskt en kontring här dock med sin Dembélé, som spelar rätt till min Theo Hernandez. Kaká drar i djupet, men det gör även min Cristiano Ronaldo som dunkar in den i bortre till 2-1 mot den här grabben. Och sen så ska han faktiskt hitta ett läge när hans forward går i djupet här. Vi har Jadon Sancho som har bytt in, straffsumpan i EM-finalen. Manchester United-spelarna, de missar straffar, det är så det är. Men här gjorde han i alla fall mål i första stolpen på det där sättet. Och vi lyckas hitta in det till Kaká här, in till Ronaldo som har bollen. Vi bridgear, normal bridgear rätt igenom eftersom att han inte kontrollerar några backar, och gör 3-2 på det sättet. Och sen lyckas vi hitta ett inlägg in till Di Maria som inte lyckas vinna den nickduellen, men han kastar ändå tillbaks den. Vilken bro, tänker ni? Ja, verkligen. Ronaldo kommer här, vi skjuter rätt på, så får vi returen. Benzema är påpasslig på den i 87 minuten, vilket leder till en rage quit. Och vi slutar då alltså med 17-1. Vi borde såklart ha vunnit den matchen vi förlorade, men i vanlig ordning så får vi skylla oss själva. Det här är weakening, det är så det funkar. Man förlorar alltid en match för att man inte fokuserar eller inte kommer upp i nivå. Men vad var väl skoj att lira med det här Real Madrid-laget. Vi kanske kommer få se en någon spelare från det här laget till mitt nästa lag. Jag vet exakt vilket lag jag kommer lira med, och jag är väldigt, väldigt taggad på att lira med det laget såklart inför nästa weekend. Men jag får tacka för att ni kikade på den här videon. Glöm inte att ge en like och subscribe min kanal för mycket, mycket, mycket mer sånt här till framtiden. Så var det underbart bra allihop.